fortfarande nöjd med att vara segelstation? Ja, gud, jag tror bara det är bättre till det här, tycker jag. Och till dess nu är han ska borta. Ja. Och där är han borta. Ja. Och då har ni, hur löser de det? Eller har ni mycket mer samfund då? Eller vad är det? Ja, vi delar ju på det nu. När Anders är borta. Ja. Ja. Ja, då är det skönt att det. Ja, Att det var att åka hit. ja, precis. För det var ju grejen innan så. Det är ju inget problem att fordra när man ändå är här liksom. Nej. Man hade ju inte åka till stad flera gånger per dag liksom. Nej. Åh ja. Ja. Det är bra för det. Du kan lägga lite till innanför. Så att du bara känner där att du verkligen har den där högersidan på plats. Åh ja. Framåt, några steg framåt. Åh ja. Och så lite kortare steg igen. Ja. Och det är ett medvetet val hela tiden att rida i olika steglängd. Åh ja. Och så lite försiktigt fram igen. Åh ja. Och tillbaka igen. Lite yttertyger. Lite yttersidan. Du känner det pingar lite utåt. Så gör det riktigt. Och få de där korta stegen. Där är bättre till det sen. Precis. Och så ytterskänken. Ytterskänken. Bättre. Och ja, vi tar ju åt den ännu mindre. Lite mått först får vi se. Lite till. Och ja. Nu lyfter jag igen. Bättre. Ja, så har vi lite fram på nytt. Och den ena boxen. Jajamän. Och ja, så. Lite lite kortare steg. Så ja, lite skänken, lite skänken, lite skänken, lite skänken. Precis, det är så svänger in igen. Bra. Och så drar vi efter det. Så man är ganska noga med att känna efter vad det är hon egentligen går emot. Ja. Och det var ju ganska tydligt att det är ytterskänken och springer emot. Precis. Så ja, och så lite fram igen. Ja. Och så tar man igen. Utan att inte tänka sig. Där är man ytterskänken. Mycket, mycket bättre. Ja. Och så får vi ta lite till. Ja. Steglängden. Ytterskänken. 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 Den sidan. Och ja. Bara skava av lite grann. Och så lite bra. Precis. Bättre. Bättre. Ja. Och så lite framåt igen. Och ja. Och tillbaka igen. Ytterskänkerna. Ja, Ytterskänken. Mycket, mycket bättre. Och så fram igen. Och ja, och tillbaka igen. Lite fram. ja, nej. Ja, mycket bättre. Ja. Fram igen och större boll. Bra. Och du känner det här med att man vill ha lite mer framme, eller vad jag ska säga. Det får inte gå ut i att man jagar hela tiden. Precis. Utan det måste ju gå ett spel mellan fram och bak där. Att man alltid känner att det blir en ljusning i det hela. Där är det mycket bättre. Där är det mycket bättre. Åh, jag höjer fyrkanten. Precis. Mycket. Och så den här lilla fjädringen flyter. Bra, Fredrikan. Den avflyttar. Bra. Där är bra. Och så lite korta steg igen. Bra, snett igenom. Och den diagonalen blir en skänkelvisning undan höger. Jag vill inte börja direkt utan jag känner så, ja.
Så ja, precis. Och så tillbaka. Ja. Bättre så får du igen. Kan man nog samla sig till. Bra. Och så. Mycket bättre. Bra. Och så är det fram igen. Och tillbaka. Så ja, nu ska vi gå den. Ja, jättebra. Fortsätter ändå med de växlingarna fast att du låter mindre. Fram, lite tillbaka. Lite till höger, sidan. Så ja, bättre. Slappna av lite mer i axlarna, armarna. Där är rätt, och lägger högersidan igen. Bra, där är till höger. Där är rätt. Gå bil! Och så kommer tillbaka några steg. Ja, lite andra steg. Där står jag. Lite andra. Lite andra. Och ja, så tillbaka några steg igen. Och sen fram igen. Och kolla lite till. Lite till. Lite till. Och ja, och tillbaka igen. Lite bättre. Lika fjädringar på vänster. Och ja, där är det. Och så går vi fram igen. Ja, och tillbaka. Bra. Och två steg i spring. Så kan jag stå lite håller. Och ja, så tar vi igen. Där jag höjer hennes håller lite grann. Se vad som händer under benen och går lite mer med nacken som högsta punkt. Och ja, och så tar den här högsidan där som inte knyttar för dig. Utan ställer lite höger. Och ja, framåt i din och ställer lite höger. Där sätter Dejan, ställer lite höger. Så ja, så skänker det med och höger. Lite bättre. Lyfta lite till höger. Där är det också i kanten. Så tänk bättre Teresia. Jag kan stänga till dig sen, ja. Vi är på steget 2, 3, 3. Här, ja, och en T. Och fram. Så, ja. Och sen kortar vi några steg. Jaha, det var snabbare. Bra, Teresia. Sträck igenom i enkelvisning. Kolla nu vart du har högersidan. Bra. Ja, det kan du tänka dig. Och vi ska få in knyttetydningen. Möt upp. Möt upp. Och jag är på långsidan. Korta steget till F. Och korta steget till V.